Så jag tänkte jag skulle göra en liten grej som jag har tänkt på länge. Jag har en liten skrivstil som jag kallar för blindskrift. Baserat på vad det är jag gör. För det här är vad jag gör. Jag sätter mig och så blundar jag. Sen skriver jag någonting. Vad som än dyker upp här inne. Och jag skulle vilja dela med mig av ett par sådana. Blir det bra? Tumme upp, tumme ner. Det märks väl när ni får höra den första kanske. Moster Anna har en rutten tand som hon sliter och vrider med sin höger hand. Sunkig är moster Anna och tygtrasor till kläder, så lyssnar hon inte när vi andra ropar: "Hej moster Anna, vad gör du där nere i dalen som är så grön?" "Jag sliter i min onda tand", svarade moster då. Brun och äcklig vrider hon runt, och hon vrider och vrider tills dagen blir natt och går runt i tiden. 2014-06-08. Det här gillar jag. Minnet var fullt hos konstapel Pettersson, som la ifrån sig sin korv med bröd på ett smutsigt bord. Det ovårdade skägget började bli svettigt när konstapeln blev nervös. Han sträcker sakta upp händerna som om han skulle bli rånad, och hans beige rock öppnar upp sig så vi kan se hans undertröja. "Stopp och belägg", säger korvkioskkassörskan. "Vad sysslar du med?" Och konstapeln blev alldeles vit i ansiktet. "Japanen", svarade konstapeln och drog i spaken så ena delen blev en del av tredjedelen hos korvkiosken. 2016-03-17. En sista för det här pilotprojektet. Med lång arm lyfte han upp en liten bit damm från backen och tog den nära näsan och luktade starkt. "Nej, inte du också", sa han och stoppade han i munnen. I nästa stund vände han sig om och började gå genom en oändlig korridor. Korridoren var svart i slutet och den sträckte sig så långt så konstapeln också började sträckas ut. Som om distans och form slutade fungera för att han skulle kunna nå sin destination i tid. De spektrala fåren följde efter. Det är de som styr detta universum och håller ordning på former, distans och tid. 2019-11-17. Tack för mig.